fråga om jag var nöjd efter matchen. Och då är jag nöjd med tanke på hur spelet såg ut, framförallt här i tredje. Så har vi ett par puckar i våran stolpe och runt våran kasse. Och Adam Åhman gör det jättebra i mål. Så med tanke på hur tredje såg ut så är 2-2 ett bra resultat för oss. Självklart tittar vi på det och ser vad vi kan skruva på. Jag tycker att vi är ganska långt ifrån våran standard idag. Och vi kommer för ett uppehåll och kommer inte alls igång, tycker jag, är liksom vårt pucktempo. Så det finns en hel del säkert kommer vara bättre nästa tisdag. Yeah, I think so. It's gonna be a tough, hard game in Tampere, but I think from this result from the away game it's good for us. Of course, when we have the chance, we should score, and maybe it's more like the game rhythm that when we go, we have to go together, and when we play like defense, we have to do it together. So not just like playing there, but we have to play as a team better.